Thank you.
Thank you.
hade de byte trea hyresrätt. Det där kommer de mäklare. Thank you.
Thank you.
så här mycket som jag har gjort med Sebbes jobb. Nej, jag vet. Jag kommer behöva vabba säkert i veckan också. Thank you.
Thank you.
Det finns fan överallt här, det är helt sjukt.